Ska hålla i dig ifall de ramlar ihop. Och dra åt helvete. Åh jävlar. Men det här, alltså du, Kiki, du försöker ju inte ens. Du försöker ju inte ens hålla ordning. Du bara slänger in den. Jag vet, nej, ja, det har blivit... Ja, men du tar ju en kartong så här. Här är någon kartong med någon budda som du har köpt. Ja. Solcellsbelyst budda. Ja. Och så gör du så här. Ja, det... Och så går du. Varför har du det här beteendet? Ja, vad ska jag sätta det? Ja, men du har ju hyllor här. Det här är sån jävla ångest, Kiki. Mycket som har lagt på hög. Ja, det kan man väl lugnt säga. Om man tittar in här och... Ja. Det är klart att du mår dåligt. Du mår ju inte bättre av det. Nej. Jag behöver ju hjälp. Ja. Det är liksom... Vill du ha min hjälp? Ja, självklart, men... Vill du det? Ja. Ja. Alltså, för mig är det självklart att komma och hjälpa dig. Mm. Det går inte att hitta något i den röran. Jag gör det värre och värre. Jag har ju fått lite nytt hopp nu då. Eftersom han har lovat att komma tillbaka och hjälpa mig. Hej då! Hej då, ha det gott! Jag blir fruktansvärt berörd av Kiki. Hon har gett oss så otroligt mycket glädje under många, många år. Nu är det dags för oss att ge tillbaks.